allihopa! Idag är det dags för mitt favoritavsnitt, för idag ska vi snacka om den största av dem alla, Gösta Knivsta Sandberg, även kallad Kniven på tyska Das Messer. Nej, det var en utvidgning. Nu är vi på Ulvsundavägen. Här hade Kniven sin färgaffär i det hörnet vid blommorna där. Där gick man in. Och här jobbade han. Och Kniven, som sagt, han var den största järnkaminen av alla, och han har ju blivit framröstad till det vid då vårt 100-årsjubileum. Fotbollen var ju hans main business, för att snacka lite engelska. Han tog ju 4 SM-guld i fotboll. Han var med, den enda som var med de här 4, den här tidsepoken som vi har snackat om nu. Hans historia är ju fantastisk egentligen. Han började i Postgiros korplag och upptäcktes av Djurgårdens B-lag lagledare Tore Jansson 1951, och 1952 hade han redan debuterat i landslaget och gjort sitt beryktade mål mot Skottland, så ni som är riktigt riktigt gamla kanske kommer ihåg det hårdaste skottet som någonsin har skjutits på Råsunda, går snacket. Han var fotbollen alltså, han gjorde många landskamper. Många tycker att det var dåligt att han inte fick vara med i VM 58. Då hade vi förresten en annan järnkamin med Sigge Paling, och de har inte snackat så mycket om. Men nu handlar det alltså om Kniven. Sen tog han SM i ishockey. Han spelade i landslaget i bandy, och han spelade alltså i landslaget i ishockey också. Så i alla de 3 stora sporterna, kan man säga, lagsporterna i Sverige på den tiden, var han landslagsman. Han var en otroligt trevlig människa. En äkta och kärleksfull lagledare och spelare. Jag fick uppleva honom dels som lagledare när jag kom till Djurgården, och han tog hand om mig. Jag tyckte det var fantastiskt att börja jobba i Djurgården med alla mina idoler. Men Kniven tog hand om mig. Kniven var min stora idol. Och nu är jag god vän med hans son Lasse och barnbarnet Oscar och så vidare. Så vi har Kniven anknytning fortfarande. Och nu ska vi se ett litet klipp på Kniven från 1955, tror jag det, när ordet järnkaminerna myntades. Och Kniven var ju järnkaminernas järnkamin. AIK har börjat bäst. I varje fall har det vita laget haft bollen mest. Men Djurgårdens anfall förefaller vara något vassare. Leif Eriksson är stöten och skickar fram fina stickar i de rätta ögonblicken. AIKs kedja trillar bollen mera i sidled, medan Björn Lillgarvis Karlsson förgäves springer i luckor och väntar på bollar. Ibland når en sådan fram, och då blir det genast farligt. Men nummer 6, Gösta Knivsta Sandberg, har bland många andra uppgifter att se till att Lillgarvis hålls på mattan med hårda metoder. Metoder på gränsen till det otillåtna. Sådan är nu en gång för alla den moderna fotbollen beskaffad. Det är det uppdrivna tempot och hårdmarkeringen som skapat dagens fräna och oömma fotbollsspelare. Men reglerna är de samma som för decennier sedan, och grabbar med teknik har fortfarande mycket att hämta. Men de måste ha tempo och snabb uppfattning. Det har nu Lillgarvis. Annars skulle han med sina 60 kilo stå sig slätt mot en tungviktare som Knivsta. Vi hade stora, starka killar. Vi kan väl påstå att det var väl egentligen 54 som man kan påstå att det, vi började bli järnkaminer. Vi fick en ny tränare, en liten Frank Soa varit. Mm. Han satte huvudet lite på sned varje gång, och så körde han med oss. Och jag kan lova dig, jag har aldrig tränat så mycket som vi gjorde då. Vi började på vintern. Det var inte så vanligt att man körde hela vintrarna då, men vi körde i Karlbergs ridstall, och vi körde i deras gymnastiksal. Och löpningarna vi hade innan de där tillställningarna, de gick runt hela Stockholm, och vi hade en ficklampa. Det var Mull Ottberg som oftast fick springa i kön då med den där ficklampan och hålla i oss andra, så att vi sprang runt. Och det var mil det rörde sig om. Plus att vi då hela tiden gick in på att det skulle vara hårt. Vi byggde väldeliga, och vi hade det materialet, du förstår, Sigge Paling, ja. Jompa, Kacke Andersson, Mysing inte att förglömma. Ja. Då. Och jag själv också. Ja. Då. Vi tog alla lag på styrka, och 55 det året vi tog vårt första guld, eller det guld jag var med om det första i alla fall, då
var det många matcher vi låg under med 1 och 2-0 i halvlek och vi vände det där. Och det var bara det, vi körde över dem i andra halvlek. De orkade inte, varken fysiskt eller psykiskt, utan vi trampade ner dem i andra halvlek. Knivsta har sedan flera år en färghandel i Ulvsunda och han är en strängt upptagen affärsman. Ändå hinner han med att vara året runt idrottsman. Vi var inte så dåliga bandyspelare egentligen, men det där med träning och sånt här, det visste vi ju inte vad det var när det gällde bandy. Utan det var ett gäng fotbollsgrabbar. Vi hade både Arne Arvidsson, som var väldigt bra. Han var mycket bra målvakt. Vi hade Lasse Broström som åkte på och var ledret. Vi hade en implanterad bandyspelare, Walter Klang. Men vi hade ju framförallt otroligt roligt, och det var ju liksom bara på lek egentligen vi tog det här, och vi gick från division 3 till division 1 på raken. Och ledde till och med division 1 norra. Ledde till stora braket kom här mot Broberg 10-1 eller 10-2 i baken, men då hade vi ändå veckan före varit uppe i Edsbyn och klarat 3-3 med mersmak. Och de hade då ett mycket bra lag. Så att de var helt så konfunderade på det sättet vi spelade bandy också. Vi åkte naturligtvis skridskor mycket, mycket mer än vad de gjorde. Men vi kunde ju egentligen inte skjuta. Och det var ju inte mycket vi kunde. Men som sagt var glädjen att spela bandy var enorm. Vi var svenska mästare på att ha roligt. Det är Tumba-kedjan som inåker Rydberg, Tumba och Kuretulin. Och det kom Gävles ledningsmål. Det var Lillstöven Öberg som gjorde 1-0 i andra perioden. Dags för returmålet är 1-1. Lill-Ulle Johansson. Jag tror du spelade samma kedja som Tumba, gjorde du inte det? Jo, det var ju en lämplig kedja eftersom jag var ganska dålig hockeyspelare och Tumba tappade ju en annan puck. Då fick jag vara med där och hjälpa till. Så det var lagom. Den här händelsen som jag minns, förstår du, det var, tror jag, i en... Ja, om det heter slutspel på den tiden eller om det var SM-final. Det var i alla fall mot Gävle och Templare. Och ni hade, jag tror det stod 1-1. Och ni fick två man utvisade. Ja. Och du och Johan, det vill säga Tumba, kommer in. Och då vet jag stod ganska nära Särgen. Då åker du fram till honom. Och så säger du någonting istället. Då åker du ner och hjälper till, för annars nyper jag dig näbben. Kommer du ihåg det där? Och ja. Var du en slags pappa för oss som höll reda på då? Nej, men Tumba hade ju... Det var ju egentligen vansinnigt att ta in Tumba på en utvisning när man spelar 3-5. Ja, till saken var att ni gjorde mål. Ja, jag gjorde dessutom mål i den situationen sedan. Så jag tänkte framåt. Det var väl han, gamla AIK-keepern, vad hette han? Lasse Svensson eller något sånt där, va? Jaha, det möjde jag. Ja. Så att det var ju väldigt skönt, och Tumba jobbade väldigt liga där. Och det var en bra rolig grej. Och så öser Djurgården på. Knivsta kommer in till Liljas, får pucken tillbaka och Knivsta in med returen, och det står 2-1 till Djurgården. Och det var under en del av matchen då Lasse Björn och Ove Malmberg var utvisade. Djurgården gjorde mål i alla fall. Ja, det är så, Knivsta, att folk är alltid nyfikna på dig och de respekterar dig som fin, säker spelare, och en del tycker att du är en buse på plan. Men många också är nyfikna på och undrar vad du har för slags matchvikt. Är det hemligt det? Nej, det är inte alls hemligt. Jag håller en hög matchvikt. Jag ligger just för tillfället på cirka 90 kilo. Och det är nästan bara muskler? En hel del muskler är det väl, men det kan väl hända att det är ett annat häkt övervikt också.